Sista uppgiften i den här avsnitten då. Ska vi titta. Vi har ju 100. Graferna visar hur folkmängden i två kommuner har ändrats. Bestäm linjernas lutning. Då har vi i A där då. Om vi ska titta på A. Så har vi två punkter som vi kan ta. Vi kan ta den här. Så har vi 0 och 110 000. Och den andra punkten kan jag tänka den punkten. Så har jag 2. Och har jag 130 000. Och då k-värde på den är ju. Om jag börjar med den här punkten så har jag 130 000. Minus 110 000. Dividera med 2 minus 0. Då har jag 20 000. Dividera med 2. Så har jag 10 000 invånare per år. Den ökar 10 000 per år. Den andra däremot, den minskar ju. Så om jag börjar fortfarande där. Och ja, vi kan väl använda den punkten också. Så har jag två punkter också. 0 och 120 000. En till. Och den andra. 2 och 110 000. Så för min K så har jag 110 000. Subtraherar med 120 000. Alltså förändringen. 120 000. Dividera med 2 minus 0. Alltså jag började på den. Okay, då har jag negativ 10 000. Genom 2 så får jag negativ 5 000 invånare per år. Så det minskar 5 000 per år på den andra kommunen.